Johansson. Här blir en möjlighet. När man har en riktigt bra fart efter vänsterkanten. Insticket till Simon Skrabb! Och efter 78 minuter och 50 sekunder så gör Simon Skrabb 1-1 målet. Och tänder Gavle Vallen för den allsvenska säsongen. Det första stora jublet för säsongen. När Simon Skrabb gör sitt första mål i allsvenskan för Gävle. Det blev 4 förra säsongen och det såg ut så här. Det är riktigt bra av Johan Bertilsson efter vänsterkanten. Insticket sen, Karl Johansson. Jag har just sagt att det har sett så stabilt ut mellan Johansson och Vindelöf. Men när Skrabb sticker fram sin långa, långa tå. Då är det kvitterat och då blir Roger Sandberg sådär snygg.